Jag kommer att dela lite skärm och visa mitt ibis då för er som sitter och tittar. Och mitt ibis då, vad är det? Jo, det är ett nytt gränssnitt som vi har anpassat för mobiltelefoner, läsplattor och datorer givetvis. Och det här är då en miljö, eller mitt ibis är anpassat för ledare, tränare, domare när de gör de vanligaste uppgifterna i samband med match. Och det vill säga alltså ta ut matchtruppen, kalla till motståndarna till match, ändra i matchprotokollet, fastställa det och rapporteringen och de bitarna. När man ska göra licensieringen, övergångar och betalningar, då gör man det i det vanliga IBIS. Men jag tänkte att jag skulle ge mig på det här och visa för er som tittar på nu då. Och jag tror att Mattias också spelar in det här, så att du får väl klippa ut det lite grann härifrån sen då. Inloggningen använder man samma uppgifter som man har i IBIS. Det går också om man vill koppla på Freja e-ID om man har konton i flera olika föreningar. Då knyter vi ihop detta i bakgrunden så att det räcker med en inloggning till alltihopa. Det gäller också om man är domare och man är ledare, så kan man få allt i samma vy och så väljer man i nästa läge om man vill vara domare eller om man vill vara ledare. När jag väl har loggat in så dyker det upp en liten vy som ser ut på det här sättet. De senaste eller kommande matcherna, de visas överst. Och alla andra matcher visas då i ett flöde här. Jag kan byta med flikarna här uppe och titta på de övriga lagen och föreningens matcher. Jag tänkte att jag skulle visa till exempel då händelserapporteringen. Och härifrån så klickar man in i matchen. Och härifrån så börjar man då med att kalla motståndarna till match. Och det gör man ju gärna några dagar innan. Härifrån så finns det en mall färdig som vi har lagt upp. Och härifrån kan man då komplettera det om man vill. Och så skickar man kallelsen. Jag kan också, om jag vill, redigera den här och lägga till egen text om det är någonting som återkommer. Och då följer den då med mallen vid nästa tillfälle. Och det här kan jag skicka då till kontaktlagen eller kontaktpersonerna i de gästande lagen. Och även om det finns domare kopplade till matchen. När väl det är gjort och man är inför match, ja, då behöver man ta ut matchtruppen. Och nu är jag hemmalag i det här fallet. Och då har jag rätt att, eller behörigheten, jag har rätt och behörigheten att administrera bägge lagen. Så är det så att det andra laget, motståndarna, har problem med och inte lagt upp sin trupp, så kan man göra det som hemmalag också. Och då vill jag bara påminna om att för att kunna starta mitt IBIS och kunna händelserapportera eller rapportera ett resultat, så kräver vi att det är minst en spelare som är markerad målvakt och fem utespelare som uttagen. Och en ledare. Har man fler målvakter i matchtruppen som är med, då ska den startande målvakten markeras med en etta i fältet femma. Och det här kommer jag visa hur det ser ut alldeles strax. I det här fallet så är vi inne i Gränna och vi har två spelare sedan tidigare. Vi tar och lägger till fler. Och då väljer jag på vilket sätt jag vill ta in mina spelare. Och jag tar och markerar de spelare jag vill ta in och sparar. Härifrån kan jag också numrera om jag vill. Och spara det längst ner. Nu var det givetvis ett systemfel. Det är testmiljön jag jobbar i, så jag hade hoppats att det hade fungerat. Men vi kör på i alla fall, får vi se. Ja, två nummer 10 där. Var det det kanske? De två treor var det, ja. Precis, så gör vi. Tack. Nej, det var någonting annat. Två tior har du också. Ja, det hade jag, du. Bra. Men det var något, två elver. Då kör vi 22 då. Så.
Ja, det är någonting. Ja, vi får kolla det sen. Efter det, vi lägger till ledare ifrån laget. Och kopplar in dem. Och här kommer då det nya. Och det är att man ska fastställa matchtruppen. Eller skriva under, om vi kan kalla det för det. När man väl har lagt till sina spelare och ledare i truppen, då trycker man på den gröna knappen här och så fastställer jag matchtruppen för mitt lag. Det blir grönmarkerad för att visa att det är gjort. Och vi får lägga till lite grann för Hovstedt också. Och nu behöver vi lite ledare i det laget också. Vad är det nu i de fallen vi säger att man har med sig en förälder som är tillfällig ledare? Då finns det möjlighet att lägga till en tillfällig ledare. Och vi lägger till förnamnet. Och ett mobilnummer eller en e-postadress. Så att vi, eller vi förbundet kan nå den om det skulle vara någonting. Så, då har vi lagt till en extra ledare i våran trupp och vi fastställer den. Är det nu så att vi upptäcker att vi har en spelare skadad eller det kommer in någon till spelare, ja då kan man gå in och justera det här. Så att jag kan gå in i truppen och vi tar och ser om vi har någon fler spelare vi kan stoppa in här. Vi har en obetald spelare. Vi ska se om vi får med han också. Det fick vi. Då får jag fastställa truppen en gång till. Och det här kan jag göra fram till matchstart. Och sen finns det några regler att det här med om att man har en spelare som inte är uppsatt i matchprotokollet i de yngre åldrarna så genererar det en tillsägelse, men det blir inte en utvisning eller matchstraff. Så att då kan sekretariatet lägga till spelaren i efterhand och förbundet får en notis på det. Så att det går att stoppa in dem också i efterhand. När det här väl är gjort och bägge lagen har fastställt sina matchtrupper, då hoppar vi över till händelserapporteringen. Och här kan man antingen rapportera själv som ledare eller så väljer jag att dela ut den här uppgiften till någon extern person. Och för tillfället så kan man då antingen skanna av den här QR-koden med en mobiltelefon eller läsplatta. Och så kommer man in i en vy och så får jag därifrån uppge vem jag är som ska rapportera. Om någon vecka, säger jag, det kanske är om 2 veckor, då har vi också kompletterat den här inloggningsvarianten med en tillfällig kod så att man kan använda datorn och logga in den vägen med den här koden då. Och då kan man sitta bakom en dator och rapportera som vanligt. Men fram till dess så är det en QR-kod eller om man väl även skickar via sms om man sitter på mobiltelefon. Nu väljer jag att rapportera själv här. Härifrån kan jag redigera matchtrupperna om det är någonting som händer. Vi fick en fråga där från David Rosea. Stämmer bra det, Hammarby. Jag har ju koll på det här via Ibis, mitt Ibis, och att det är nu bäst i stan. Så är det ju matcher som inte är vår föreningens matcher, utan det är ju 2 okända lag. Var dyker de matcherna upp? De dyker upp under föreningens matcher, föreningens matcher, och så blir det då defaultvärdet är ju dagens, alltså dagens matcher kan vi säga. Ja, okej. Så då är de inte kopplat till någon ledare, utan då är de kopplat till föreningen och dyker upp under föreningens matcher. Ja. Förutsatt att man är medarrangör då för det sammandraget. Just det. Ja men bra, nu ser jag dem här också. Ja men toppen, då har jag koll. Ja. Tack snälla. Varsågod. När matchen har startat, då man blåser igång matchen, då startar vi upp den. Och målvakten hoppar in på plats och vi börjar på att rapportera.
Och vi väljer lag och vi väljer spelare som gör mål och vi väljer spelare som har assisterat. Och så sparar vi. Och så är det slut på perioden och så startar vi nästa period. Avsluta den, för det hände ingenting där. Oj, nu var det två perioder, det var inte meningen. Ja. Matchen slutar 1-0. Och nu är min uppgift då som sekretariat att titta över händelserna och se så att det här stämmer. Var det här som hände? Ja, det kanske var lite fel här, så att vi kan gå in i händelsen och redigera den. Det var inte 0-1 utan det var 11-11 var det. Och det var inte Folke utan det var Kasper som gjorde och det var pass nummer 4. Och vi sparar. Vi gör korrigeringen, konstaterar sen att det här ser okej ut, då godkänner vi det som sekretariat eller rapportör. Det som händer i nästa läge är då att det här hoppar över till domarna, så de får upp samma vy och de kan också redigera händelserna om distriktet har valt att aktivera på det sättet och därifrån godkänna protokollet. Upptäcker man i efterhand här nu att det har skett grejer som man vill justera och man har godkänt alltihopa och domaren också godkänt det, då får man ju givetvis prata med sitt distrikt som i vanliga fall och så får man se över händelsen där. Sen är det klart, tillbaka till mina matcher och härifrån då så jobbar man sig vidare till nästa match helt enkelt. Det här var ju händelserapporteringen. Det finns ju också tillfällen när man behöver bara till exempel matchen är spelad i de yngre åldrarna, så vill distriktet veta om den är spelad. Samma sak här, vi tar ut spelarna. Vi lägger på lite ledare. Vilken fråga till där ska vi se. Vi kan ta det under tiden medan jag lägger till ledare och spelare här. Ja, Thomas, det var Mattias här. Vi har fått lite frågor i chatten. Okej. Okay. Jag fastställer truppen här bara så kan vi köra dem. Ja. Ska jag läsa högt eller ser du frågorna där? Jag ser en av dem kanske, ska vi se. Alldeles strax. Ja, nu var det många här ska vi se. Ja, det är Patrik Fjällborg. Är det Patrik Fjällborg som börjar först? Är det hans första fråga där då? Ja. Det är första frågan. När det är fastställt går det inte att ändra eller? Det går att ändra fram till matchstart. Det vill säga matchen har kört igång. Efter det så kan du ändra på spelarnummer och position. Men du kan inte lägga till spelare och dra från spelare. På det sättet. Jo, det kan du förresten. Och det blir notering. Och det skickas till distriktet för att ta koll på om det har blivit en spelare som saknas. Så det fungerar. Men du måste fastställa truppen vid varje tillfälle. Ska jag göra ledarna till användare IBIS så att jag kan sätta igång med mitt IBIS? Ja, de behöver ju ha ett konto och ett användarkonto IBIS för att kunna använda mitt IBIS. Den tillfälliga behöver jag också vara utbildad, antar jag. Jag vet inte exakt reglerna i Stockholm, men det kan variera att alla ska vara godkända i båset, eller så räcker det med två stycken, eller så räcker det med en. Jag kan inte svara på det, men det vet nog Daniel och Martin och gänget. Thomas, det är Martin här. Ja. Samtliga ledare i båset för våra barn och ungdomar och uppåt ska vara ha en giltig licens. Okej, okay, ja. Yes, då ska alla vara godkända. Vad är definitionen på starta match? I helgen startade en av lagets ledare matchen typ 10 minuter innan en fysisk startare. Om det händer, går det då inte att ångra matchstarten? Eller kan man ändra uppställningen efter matchstarten? Ja, startar man matchen så är den ju gång.
då är det svårt att, det går inte att ta tillbaka det helt enkelt. Vi har då ingen bra lösning på det, men kommer vi på någon så får vi ta och implementera det helt enkelt. Thomas, Martin här igen. Jag tänker att vi kan spela vidare lite på den här frågan. För till exempel i våra barn- och ungdomsserier så är det tillåtet att lägga till spelare efter matchstart om man har missat det. Lite det du pratade om här tidigare. Och jag tänker att även i det här scenariot skulle det kunna vara så att om någon skulle vara lite ivrig på knappen och starta igång en match, så är det ju möjligt att lägga till spelare i efterhand. Bara det att det kommer loggas och meddelas till oss. Så att rent teoretiskt så är det ingen ko på isen, men däremot så får vi informationen så att vi kan följa upp om det så att det händer någonting riktigt tokigt. Ja, helt rätt. Det är en av kontrollerna som förbunden har då, att man när matchen är startad och det händer vid förändringar i matchtruppen eller i matchhändelser efter att det blivit godkänt, då loggas det och förbundet blir varse det helt enkelt. Här har vi en rekommendation att man skriver det på papper innan man lägger in det i lugn och ro. Jajamän, känner man sig minsta orolig så ska man göra det. Det kan vara ett bra sätt att göra det i lugn och ro. Det är ingen stress när man lägger in dem, utan ta den tid det tar och gör det rätt hellre än att vara snabb. Så har man en litet papper på sidan så kan man göra lite noteringar där och sen så lägger man in det i lugn och ro. Jag tänkte att jag skulle bara visa den här då. När vi har lagt till matchtrupperna och vi går in för att rapportera. Och då rapporterar man bara matchen som spelad i det här fallet. Och då räcker det med ett klick. Och sen är då matchen markerad spelad och det går att pricka av på förbundsnivå. Och skulle det vara ett resultat som ska rapporteras, ja då rapporterar man bara resultatet och så sparar man det och sen är det färdigt. Och är det då händelse och resultatrapportering, ja då hanterar man det på samma sätt som vi visade alldeles nyss. Jag är ändå färdig där. Om det inte är någon annan som har några frågor. Har vi någon fråga? Inte, då säger jag tusen tack till dig, K.A. Grymt jobbat som alltid. Vi är tacksamma att du var här idag. Och, tack själv. Ha en trevlig afton och lycka till under säsongen. Och är det någon som kommer på några smarta bra idéer så kan ni ju få gärna kontakta kansliet i Stockholm och så får de föra vidare till oss som sitter och jobbar med det helt enkelt. Jag vet att jag har fått in en hel del bra synpunkter ifrån er. Jag hoppas, jag vet inte om någon av er är med, men vi tar gärna emot det. Det kommer en sista fråga om du har tid och möjlighet och lust. Ja, Åsa var snabb där, precis. Visa hur man rapporterar in skott. Just det, då ska vi se, då går vi in på den här matchen. Vi rapporterar resultatet, vi ska se här nu, vart vi hade den. Nu har jag ju tyvärr redan låst den här rackaren ska vi se. Så att det finns en knapp här, resultat, händelser och statistik. Och här kan man då titta på, händelserna tittar vi på, resultatet har vi. Det finns en flik också för matchstatistik. Och här går man in. Och här vanligtvis då, om vi inte hade låst den, så kan du stoppa in publiksiffra, skottstatistik och även lägga till målvaktsstatistiken om den avviker från det som är inmatat sen tidigare. Hoppas det var svar på frågan för dig, Åsa. Sen var det Angelica här också. Är det samma typ av rapportering på alla nivåer, målgörare och assist? Ska vi även göra det på blå nivå? Då kan jag svara kanske? Ja, visst. Från röd nivå och uppåt så har vi matchprotokoll som ska händelserapporteras och därmed live-rapporteras. Så blå eller röd nivå uppåt. På blå nivå så ska man bara ta ut matchtrupp som tidigare. Där sker ingenting nytt. Men där har vi inte haft matchprotokoll tidigare heller. Så där behövs det inte.
För där rapporterar ni bara resultatet, va? Eller inte så, va? Precis. Trupp inför och matchresultat efteråt så att vi kan utvärdera att serierna ser bra ut. Ja, och då finns ju den egenskapen att kunna göra det här i mitt IBIS också. Är det någon fler som har någon fråga? Är det bara sist, bara en assist som ska registreras eller finns det hockeyassist? Nej, Patrik, det är en enkel assist som rapporteras. Men som sagt, är det någon fler som har några idéer och förslag på utveckling så som sagt kontakta Stockholms gänget så för de vidare till oss och så tar vi upp det för diskussion helt enkelt.